Hej alla! Välkomna till den här rundturen i hörnet av Jägargränd och Ålandsvägen. Häng med in här så börjar vi i hallen. Här finns en gästtoalett. Väldigt passligt direkt i hallen. Vi tar oss in i en av, som jag tycker, huvudpunkterna och höjdpunkterna i det här hemmet. Det är förresten ett väldigt personligt hem det här med väldigt mycket fina detaljer. Och som ni ser härifrån så sitter vi nu och tittar ut över hela bakgården som är då mot väster. Det här är ett väldigt stort utrymme. Det finns umgängesplats och här har vi också då en öppen spis för extra mysfaktor. Matplats för hela tjocka släkten. Och här finns också förvaringsgarderob ytterligare. På vägen in i köket här så har vi också några skafferiförvaringar. Mycket bra. Och som ni ser i köket, väldigt personligt, fint, nätt hem. I det här huset så finns det också väldigt mycket sovrum. Så att häng på här så ska vi ta hela 5 sovrum som finns på den här våningen. Vi börjar i det första sovrummet. Där har vi också en garderob. Och här är kanske det största sovrummet då, mot hörnet av gatan. Vi har gavelfönster mot både öster och norr. Här bakom så har vi också garderober, 3 stycken med överskåp. Vi vandrar vidare. Här finns nästa sovrum. Välkomna in. Där har vi också ytterligare ett sovrum med garderobsförvaring. Här har vi en liten trappa ner. Och så fortsätter vi in i nästa sovrum. Där finns också förvaring. Och sen kommer ett av mina favoritställen i det här huset. Här finns det ytterligare då ett sovrum och en liten trevlig platå här. För kurragömma till exempel för barnen och hela familjen. Varför inte? Vi fortsätter tillbaks och vandrar vidare till där vi började. Vi är alltså tillbaks här i hallen och häng med så drar vi uppåt. Kom! Nu är vi här uppe då på andra våningen. Och här finns egentligen 2 stycken rum. Så vi tar oss in i det första krypinne här. Häng på så får ni se. Krypin rum nummer 1. Och sen passerar vi hallen igen. Det finns också lite förvaring här på sidan. Men om det gick bra att läpa kurra gömma där nere så gör det nog det också här uppe i detta rum här. Superbra! Vi tar oss ner igen. Okej, då tänker jag att vi avslutar den här rundturen här inne genom att gå ner till grovkök, tvättstuga och badrummet. Häng på här! Trappa ner igen, välkomna ner! Ja, då är vi här nere i tvättstugan eller grovköket som ni ser. Stora möjligheter till det. Men framförallt familjens stora badrum med toalett, dusch, handfat och bastun längst in. Men jag tänker så här att vi ses ute på gården. Solen skiner ute och jag träffar er snart igen ute på gården. Välkomna ut på den här otroligt fina gården som vetter mot väster. Det är ändå lugnt och avskilt läge här i hörnet av Ålandsvägen och Jägargränd. Och nu står jag på altanen och bakom mig så har ni den helt underbara gården mot väster. Där ni har kvällssol hela kvällen. Men nu tar jag med mig bollen och latchar lite på den här stora gräsmattan.